Någon minut i, men jag tänkte jag kan skälla någon minut innan då, passa på. Här är välkomna får jag säga då, och Jönköpings läns museums vägnar och vi som står som medarrangörer då, humanisterna, förbundet humanisterna. Jag börjar med det väsentligaste här, vilket är om larmet går. Så finns det nödutgångar nedför trappan där eller nedför de trappan där, båda sidorna ut. Det tror jag vi kan göra, va? Vi får hoppas att vi slipper den här förväg. Vi som är med och arrangerar detta också då, ni som inte känner till oss, så kommer vi då från förbundet humanisterna. Jag heter Erik Rosén och jag är ordförande här i Jönköping. Det finns inte några andra medlemmar här i publiken, men det är det som jag inte känner igen. Sådär. Vi är ett livsåskådningsförbund kan man säga. Är man nyfiken på oss så samlas vi den första onsdagen varje månad. För närvarande på Bishop's Arms klockan 6. Vill man komma förbi och bara säga hej och prata en stund så är man hemskt välkommen. Man måste inte vara medlem, man kan bara vara nyfiken. Sen tänker jag inte orda mer om oss. Det här ska inte handla om oss. Jag kan säga så mycket som att vi har samlat två av våra favoritämnen ikväll här. Och det är ju vetenskap och religion. Och med de orden så tänker jag lämna över då ordet till kvällens föreläsare, arkeolog Martin Rundqvist. Hör ni mig? Ja. Det låter utmärkt. Ni är välkomna att komma framåt. Jag vet inte, jag är hyfsat snäll. Du behöver inte sitta längst bak om du inte vill. Jag är som sagt arkeolog. Och det innebär att jag vet ingenting om dinosaurier alls. Arkeologer kan inte sånt, utan arkeologer gräver upp krukskärvor och slagna flintföremål och plundrar folks gravar. Så. Det vore det, att studera människor. Och hur människor levde för länge sedan, att ta reda på hur de hade utifrån de materiella resterna. Så vi är inte historiker heller. Utan de som håller på med historia, de hålls i arkiven och läser texter och tittar på gamla bilder, till exempel de här, för att ta reda på hur det var förr. Utan arbetsfördelningen när det gäller förflutna är de som kan läsa sitter i arkiven, är historiker. De som kan gräva är ute i busken och gräver hål i marken och gräver upp resten ifrån folks liv för länge sedan. Och till den senare gruppen hör jag. Så jag jobbar med det, framförallt med forskning och en del undervisning, men så är jag också redaktör för en tidskrift som heter Fornvännen. En väldigt läsvärd forskningstidskrift som heter så därför att det var ett otroligt hett och hippt namn 1906. Och så har den fått behålla den. Och för er som är med humanisterna kanske också är lite grann som en utav skeptikerföreningens gamla ordförande. Jag är ordförande från 2011 till 2014 i föreningen Vetenskap och folkbildning. Det är de som håller på och krigar med alternativmedicinare och andra medier i TV just. Så i stort sett så humanisten och skeptikerna har nästan samma agenda bortsett från att skeptikerna är fullständigt farliga livsfrågor. De är bara intresserade av vetenskapliga frågor. Huruvida det går att kontakta farmor på andra sidan om man betalar ett medie eller 700 spänn. Så är jag. Men nu ska jag alltså prata om arkeologi och religion. Är det någon av er som har läst min artikel i senaste Sans redan? Det kommer en dag. Ja, då kommer ni känna igen en del av det jag säger. Och för att göra föredraget mer värdefullt för er som redan har läst artikeln så vill jag uppmuntra er att avbryta mig, räcka upp handen och ställa frågor och sådär. För att om ni inte tänker interagera med mig, då kan jag ju strängt taget e-posta en länk till YouTube. Liksom. Jag måste inte komma hit och störa er, då kan ni sitta hemma istället. Så man kan inte ljuga. Utan för mig är det viktigt att ni avbryter mig om jag säger obegripligheter eller dumheter och att ni ställer frågor. Vi kommer förstås ha frågestund efteråt också, men medan jag pratar så är det bara välkommen att få det här gruppen tass. Ett av de mest utslitna skämten som finns inom arkeologin är att när vi hittar någonting som vi inte begriper, vi gräver upp någonting som vi tycker är helt obegripligt, en anläggning eller en sak, så griper vi alltid efter samma halmstrå att ja, det måste vara någonting kultiskt. Att anledningen till att vi inte beror förstå det här är att det är liksom resten av religion. Och ja, det kan man ju tycka att man liksom har
gett upp lite grann i tolkningsarbetet. Men jag tycker det är inte så dumt som det låter egentligen. Faktiskt. För att när folk gör något obegripligt förr i tiden och lämnar spår efter sig, så beror det förmodligen inte på att de är galna. De beter sig liksom inte slumpmässigt och springer omkring och bygger snubbiga saker och tillverkar galna föremål och sådär, utan förmodligen så är det så att om vi inte kan förklara det som vi gräver upp med någon slags antingen modern rationalitet eller någon slags rationalitet som vi känner till från skriftliga källor, att ja, så här tänkte de på 1700-talet, det är därför de gör på det sättet. Då tycker jag att det är rimligt att föreställa sig att det handlar ändå om rationalitet. Att de gör de här konstiga grejerna utifrån ett förnuftigt sätt att se på världen. Det är bara det att deras världsbild är jättekonstig. De har en världsbild som är helt förvetenskaplig och som bygger på helt andra grunder än vad våra världsbild bygger på idag. Därför att om man verkligen är övertygad om att det är guden Thor som avgör hur skörden blir, då är det väldigt förnuftigt att offra till Thor, eller hur? Jag skulle inte vilja ta risken och liksom testa vad som händer om det låter bli. Det där offret är liksom en sån liten investering. Så det, vi genomför ritualen i år med, för att det skulle få så enorma konsekvenser om inte om det visar sig att Thor blir varm. Men jag tror inte att det finns några arkeologer som vill hävda att folk för länge sedan agerade helt och hållet utifrån en slags vetenskaplig rationalitet eller från en ekonomisk rationalitet. Det har funnits korta perioder i arkeologins historia när man har föreställt sig att allting som folk gör är ekonomiskt rationellt. Det finns ett underbart citat där en forskare säger att det finns en skillnad mellan forskning kring bondestenåldern och jägerstenåldern. Därför att forskning kring bondestenåldern hävdar att man under denna period hade viktiga sociala relationer med varandra. Medan forskningen om jägerstenåldern framhåller att man hade ekologiska relationer med hasselnötter. Men givetvis så var man inte ens under den hasselnötsfixerade jägerstenåldern helt rationell i ekologiskt hänseende. För att man hade inte riktigt koll på hur världen fungerar. I alla fall inte så pass bra som vi. Nu tänkte jag att vi skulle, utifrån den här inledningen då, att folk lämnar en hel del spår av sin religion efter sig, titta på hur det ser ut i marken här i Skandinavien. Arkeologer är väldigt geografiskt specialiserade, så jag håller på med i Norden i stort sett. Mina kunskaper är väl användbara någonstans nere i norra Tyskland kanske. Utanför den regionen så är jag i stort sett oanvändbar. Om ni luftlandsätter mig i Japan så kan jag kan ju gräva ett kvadratiskt hål i marken och sålla jorden, så långt är jag användbar. Jag kommer inte förstå någonting. Jag kan inte se skillnad på år 1800 efter Kristus i Japan och år 1800 före Kristus i Japan, för att jag har inte någon kunskap. Det är samma som Horace Engdahl brukar prata om den här spetsforskningen. Det där begreppet är svårt att använda inom humaniora, för att man kan inte jämföra en svensk humanist med en japansk humanist. Men som Horace Engdahl säger, ser man ändå på det här med spetsperspektivet på svensk forskning, så är det ju faktiskt så att ingenstans i hela världen finns det så bra Gunnar Ekelöf-forskning som i Sverige. Och på det området är vi i världsklass. Vi har lätt insett att fälja vanor och inte svenska. Så de forskar inte om Gunnar Ekelöf. Så det är därför jag pratar om Skandinavien idag. Jag har inte så bra koll på resten av planeten, för att varje region är sitt eget forskningsområde och varje period är sitt eget forskningsområde. Så att om vi åker till universitetet i Göteborg, så pratar vi med en stenåldersforskare där. Och hon har en massa idéer om sin omgivning där kring Göteborg. Och sen i rummet bredvid sitter en medeltidsforskare. Då kommer vi märka att de här två forskarna har ingen anledning att prata med varandra. Alltså stenåldersforskarens resultat är helt irrelevanta för en tjej som jobbar med medeltid. Så att inte nog att vi är då geografiskt uppdelade, vi är också kronologiskt uppdelade. Åker ni aldrig på konferenser tillsammans? Jo, jag var på en sån i Vilnius i somras. Och efteråt fick jag höra att en massa folk jag känner hade varit där, men jag hade inte sett dem. Därför att de hölls på sina stenåldersseminarier liksom, i någon annan byggnad. Ja, alltså, ni pratar fortfarande, även om ni träffas folk från olika delar, så pratar ni fortfarande bara med någon som kan. Jag lyssnade på jättemånga litauiska företag i medeltiden när jag var på den konferensen. Så fungerar det även på så. Och då kan man gå in i konferens, då är varenda deltagare fokuserat på en enda liten grupp och sådär. Så att det betalar sig liksom inte att fördjupa sig i allt för brett. Man kan ju inte fördjupa sig i allt.
Det är lite grann som att kräva att en organisk kemist också ska vara jättebra på legeringar. Då kommer hon och säger att ja, men alltså, jag är ju organisk kemist, det är inte min grej. Så, vi rör oss bakåt genom tiden. Jag tänkte att vi skulle börja med den period som vi kallar den tidigmoderna tid. Som börjar med reformation. Vad ska vi sätta för startportal? När är det reformation? 1500-talet. Vi säger 1530. Sådär. Så skriver vi modern tid. Vi lever fortfarande i modern tid. Man brukar dela in den moderna tiden i en tidig bit fram till franska revolutionen och sen en senare bit efter franska revolutionen. Så vi är i den senmoderna tiden. Den postmoderna tiden har ännu inte inträffat vanligen folkbildpåstå. Finns det någon religionsarkeologi från den här perioden? Man ska veta att arkeologer grävde faktiskt 1900-talet nu. Mycket rotar man till exempel i militära länder som skyttegravarna från första världskriget. Jo då, det finns religionsarkeologi efter reformationen, då handlar det i stort sett om kyrkogårdar och gravar som man undersöker med arkeologiska metoder. Det beror på att den här periodens kyrkor står ju i stort sett upp fortfarande. De är inte föremål för arkeologiskt intresse för att de är fortfarande använda byggnader. Definitionen på en fornlämning i kulturmiljölagen är att den ska vara varaktigt övergiven. Så att bor man i en medeltida stuga som inte liksom har brunnit ner så är det inte en fornlämning fast den är jättegammal. Och så är det då med de moderna kyrkorna. Så de står kvar orörda. Men när det gäller de här gravarna så finns det ett bra exempel från en trakt som inte är så långt bort, nämligen Linköpings domkyrka. För 15 år sedan så hade man en jättestor utgrävning. Om man är på väg in i kyrkan genom huvudportalen så är det på höger sida där det står en förlorbyggnad, alltså en likbotsanordning som de byggde. Då grävde man tusentals östgötska gravar där utanför domkyrkan och hittade alla möjliga intressanta spår av hur man hade ändrat sin syn på död genom tiderna. Bland annat så identifierade man en grupp med pietistiska ungmöer från 1700-talet, alltså ogifta kvinnor som hade begravts som Kristi brud, en speciell brudkrona på 1700-talet. Det ingår i en religiös rörelse som var en av de första, ska vi säga, frireligiösa rörelserna i Sverige, pietism. Det där hade man inte så bra koll på. Folk skriver inte om allt de gör, utan mycket till och med på 1700-talet får man reda på först om man gräver. Då kanske ni kan säga att ja, men gravar, det är inte så religiöst. Det är ju bara ett sätt att bli av med någon som är död. Men dels är det så att det vi tänker på idag som konfessionslös begravning, där någon blir begravd helt utan åkallande av någon övernaturlig makt, det är väldigt, väldigt nytt. Det har man inte hållit på speciellt länge. Så nästan alla gravar vi hittar är anlagda inom ramen för någon slags religiös ritual. Men sen är faktiskt så att titta lite närmare på det, så finns det inga förnuftiga mundana skäl att begrava folk, att gräva ner dem. Det är liksom till sin själva natur irrationellt att gräva ner folk. Numera så har vi sedan många årtionden återanvänt delar av döda kroppar för transplantationsändamål. Vi tycker att det är förnuftigt att använda hornhinnor från döda människor. Det krävs en blankett som man fyllt i livet då, så att vi kan göra det här liksom, det är etiskt. Men vi tycker att det är förnuftigt att återanvända de bitar som går att använda till någonting. Och utifrån en vetenskaplig världsbild skulle man kunna hävda att det här borde man ju dra till sin spets och äta upp resten. Det finns ju ingen anledning att gräva ner det, det är ju dumt. Eller mata grisar med den, eller någonting sånt där. Men vi är inte så förnuftiga, utan vi är ganska sentimentala. Vi vill behandla även döda människor med samma omsorg som vi behandlar varandra idealiskt. Så att jag vill nog hävda att även en humanists begravning är någon slags religionsarkeologi. Nu ska vi inte glömma samerna under den här perioden, för de är väldigt, väldigt häftiga. De är shamanistiska politister ända in på 1700-talet. Det finns enstaka av de här hedningarna kvar bland samerna ända in till tidigt 1800-talet. Så att inom Sveriges gränser så finns det alltså en uråldrig form av religion väldigt, väldigt sent som utrotas med ganska omilda metoder. Det här hänger samman också med att man försöker få dem att glömma sitt språk. De här strävandena har ju fortsatt ända fram till efter andra världskriget.
fast den religiösa sidan var färdig redan tidigt på 1800-talet. Men när man gräver ut kåtatomter, alltså botten på en samisk kåta, så är den alltid väldigt strängt anordnad. Att här den är avlång på en viss ledd i relation till ingången. Det finns manssidan utav kåtan och kvinnosidan utav kåtan där man deponerar olika saker. Och det här hänger ihop lite grann med deras karta över kosmos. De har en kosmologi för hur världen är anordnad och den här återspeglas i kåtatomterna som man gräver upp i fjällena. En annan sak som samerna för sig är att de offrar metallföremål och renhorn på heliga platser. Långt in i sen tid fortsätter de med det där och det där dyker upp titt som tätt. Det finns ganska mycket muntlig tradition när man i samerbyarna vet ungefär var de viktigaste offerplatserna låg idag och har slutat använda dem. Så det är en annan intressant del utav den samiska religionsarkeologin. De arkeologiska forskningsinstitutionerna i Sverige är väldigt ojämnt fördelade, så att det finns en i Umeå, där finns det en del sån forskning. Nästan har det försörjt i Uppland, alltså i Uppsala. Så att man skulle kunna göra mycket, mycket mer med norrländsk arkeologi, men det har ju att göra med folktätheten i landet i stort. Alltså länsmuseerna som det vi befinner oss på här, de har väldigt små möjligheter att forska. De håller oftast bara på med en basdokumentation utav kommuner som kommer iväg till bygden. Hade man flera gudar de offrade åt då? Ja, precis. Samerna är polyteister, precis som de gamla grekerna. De har en panteon som de avbildar på sina magiska trummor. Så att en del av de där känner man till namnet på. Och de är roliga för att de befinner sig någonstans mellan en finsk-ugrisk mytologi och ganska promiskuöst inplockade bitar av asatro. De tog bland annat på guden Thor, som knappt är igenkänd i deras version, men som är väldigt tydligt ifrån bevarade jojktexter och sånt där. Det är någon slags version utav Thor. Och som sagt, i 1700-talet är det helt gångbart att vara politist inom Sveriges gränser, bara du pratar samiska. Mm. Fast det är klart att majoritetssamhället gillar inte det och försöker bli av. Så det är den moderna tiden. Sen så, den föregås under medeltiden, vi kan sätta att den börjar ungefär 1100. 1100 är bra därför att då kommer munkordnarna och då kommer murad arkitektur, lite senare kommer tegel och sådär, det är ett ganska tydligt skift i det arkeologiska materialet. Från medeltiden så kryllar det utav religionsarkeologi. Det finns nämligen enormt mycket rivna medeltidskyrkor att gräva ut. Ofta finns de under golvet inuti en modern kyrka. Alltså man uppgraderar den lilla mesiga medeltidskyrkan genom att bygga ett skal kring den i form av en jättestor modern byggnad. Sen river man den lilla kyrkan som då är kvar. Ofta så strävar man efter att altaret ska vara kvar på samma plats, därför att det är väldigt heligt. Så är det till exempel i Uppsala domkyrka där det ligger en liten sån här landstortskyrka under högkoret. Man har hittat den i georaden i det. Altaret ska vara kvar. Hej! Välkommen! Men utöver de här kyrkorna som gärna gräver ut så finns det klosteranläggningar i parti och minut och man anlägger som helgandshus under medeltiden, alltså en slags sjukvårdsinrättningar. Det finns gillestugor både på landet och i städer där en slags religiösa ordrar träffas och håller på med sällskapsliv som ofta är väldigt fokuserat på öl. Man dricker väldigt mycket öl när man är medeltida gille. Till exempel de av er som brukar vara i Gamla stan i Stockholm, där finns ju Tyska kyrkan. Den är inte medeltida utan där har man smält upp en modern kyrkobyggnad på den tyska Sankt Gertruds gille. Som var liksom the social club för Stockholms tysktalande invånare. Där man dyrkade Sankta Gertrud och drack väldigt mycket öl. Fast de direkta gudstjänsterna ägde de i stadskyrkan, det som idag kallas för storkyrkan. Så när den här kristna medeltidskulturen kommer till Norden så förändrar det hela samhället och skapar, förutom en massa nya sätt att leva, så skapar också nya typer av fornämningar. Jag har redan nämnt det här med murbruk och tegel som inte förekommer alls i Skandinavien innan munkgårdarna kommer kring 1100 bland. Dessutom så en lustig bieffekt är att kyrkan kommer plötsligt att ställa krav att man ska fasta. Man ska följa speciella regler under året och äta vissa saker i vissa tider. Vilket skapar en enorm efterfrågan på fisk. Som ingen har brytt sig så mycket om tidigare.
Så då får vi en massa medeltida fornlämningar i kustmiljö som har att göra med ett enormt volymfiske därför att en ny marknad plötsligt öppnar sig, en ny efterfrågan. Och då med lite god vilja kan vi säga att de här också är religiösa fornlämningar. För att det är ju inte för att de plötsligt inser förnuftet i att äta strömming som de gör den här förändringen i sin diet. Men jag vill också framhålla som lite allmänt så är religionsfientlig, som jag ju, som många humanister också är, så vill jag framhålla att just den kristna kulturen har en väldigt motbjudande aspekt, och det är det här att man slutar lägga grejer i gravarna. Det är ju ett oskick utan lik. Alltså. Det borde vara förbjudet att, jag vill understryka det rent professionellt, att det borde vara förbjudet att begrava folk utan grejer i gravarna som kristna gärna gör. Och sen så har de den här föreställningen om vigd jord. Det är jättedåligt för en kristen att bli begravd i jord som inte har välsignats utav en biskop genom en speciell ritual. Och eftersom den här vigda jorden är väldigt tydligt avgränsad, det blir svårt att tillverka ny vigd jord, så innebär det att man kan inte låta begravningsplatserna breda ut sig fritt på samma sätt som de hedniska gravplatserna. Jag skrev min avhandling om en hednisk begravningsplats på Gotland som är 2 kilometer lång. Där har man inte riktigt haft den här de här hämningarna om vilken typ av mark man kan anlägga en grav på, utan där får du bli ut som du vill, och jag får gärna vara 12 meter tvärs över med en stor rund stenpackning och sådär. Så är det inte på kyrkogården, utan där måste man hålla den den vida jorden, och det är en ändlig resurs. Och konsekvensen är att av alla platser där man kan bli begravd så är en kristen kyrkogård det absolut otryggaste stället. För att så fort barnbarnen glömmer bort dig så kommer dödbjärnan glömmer bort dig. För att man måste kalla in nya människor hela tiden. Det är det som är tänkesättet bakom katakomber, som vi känner till från Rom och Paris och de östeuropeiska städer. Det bygger helt enkelt på att okej, biskopens ritual har definierat y-koordinaten och x-koordinaten på den heliga vida jorden, men han har inte definierat z-koordinaten. Alltså kan vi fortsätta begrava i våningar under den här kyrkogården och hålla oss inom gränsen för vad det är vid jord, och på så vis kommer våra döda hamna i rituellt korrekt läge i relation till Gud. Men det har man inte gjort vad jag vet i Skandinavien på samma sätt. Så det är medeltiden. Man kan också säga att det är den katolska tiden. Visserligen så finns det kristna under 900-talet och 1000-talet också, men katolicismen är inte en grej efter en schism inom kyrkan på 1000-talet. Så medeltiden föregås utav vikingatiden. Och nästan all religionsarkeologisk forskning som görs i Skandinavien handlar om den här korta perioden, 300 år, vikingatiden. Och det beror på en intressant kombination av ett religionsskifte, väldigt rika arkeologiska källor och väldigt rika skriftliga källor som man kan studera tillsammans för att förstå det här skiftet i religion. Och till och med periodens början har en slags religiös innebörd. Den definieras av religiöst intressanta historiska händelser. Om man frågar en skrifthistoriker, de här människorna som kan läsa men inte gräva, vad är det som markerar början på vikingatiden? Då svarar de, det första händelsen under vikingatiden är att ett norrmän plundrar ett engelskt kloster år 793 på ett ställe som heter Lindisfarne. Inom den tidiga kyrkan så har man en föreställning om att det är väldigt bra att vara ökeneremit och bo långt bort från alla andra människor, sitta för sig själv och kommunicera med Gud. Det går inte riktigt att ordna en, man har inga öknar där. Då istället så har man runt hela de brittiska öarna att man bo på en liten håll ute i havet. Där är man nästan som en öken, lika avskild ifrån den världsliga världen. Där kan man kommunicera med Gud. Och det man inte har tänkt på att man blir väldigt lättåtkomlig för norrmän med nyuppfunna vikingaskepp. Så att, det är den ena sidan av den religiösa vikingatidens start. Men även för arkeologer så har en start som kan sägas vara religiös, därför att vi tittar på föremålen då. Vi kan gräva men inte läsa. Och då finns det en ny konststil som dyker upp precis i samma veva, 1790-någonting, som brukar kallas för gripdjursstilen. Föremålen är översålade med små kattliknande djur som griper tag i varandra med alla fyra tassarna. De kan hålla varandra i svansen och halsen och benet och armen. Så det blir liksom ett nätverk av små gubbar som hänger fast i varandra. Och det där, det är ett motiv som man har tagit upp från kristen konst i Tyskland.
Det där är från början någon slags lejonet av Juda eller något sånt där som man har gjort en ny grej, satt ihop till ett nätverk utav små figurer. Och att man har den här bildvärlden i Norden redan under 1700-talet för att det har att göra med tyska missionärer som egentligen rör sig i Skandinavien utan att lämna efter sig skriftliga källor. Så vi vet ju att Ansgar är i Norden på 1830-talet första gången. Men han är inte först, utan det har varit folk upp och rört sig i Skandinavien tidigare, fast inte alltid man lyckas lämna efter sig någon helgonlegend. Vikingatiden är speciell eftersom det är den första perioden som man kan kalla historisk i Skandinavien. Eller åtminstone protohistorisk. I Tyskland säger de Frygeschichte, tidig historia. Alltså, det finns en massa relevanta texter som handlar om vikingatiden i Norden, men de är inte skrivna där och då. Utan antingen så är de samtidigt med vikingatiden och skriver någon annanstans, där någon tittar utifrån på Skandinavien och skriver om vad som händer här. Eller också de skrivna i Skandinavien något senare, när man ser tillbaka på sitt förflutna och skriver om hur det var vikingatiden. Och där är till exempel det hela den isländska litteraturen väldigt viktig. Ja, men vad är det här för ett religionsskifte då? Ja, det blir kristendom av det bit för bit. Men den religion som trängs undan under vikingatiden, den brukar vi kalla för nordisk hedendom eller asatro. Och precis som samernas religion så är den här nordiska hedendomen det är en skriftlös polyteism. Och det betyder att den är extremt odogmatisk. Man får ha hur många gudar man vill och det finns ingen som har facit för hur de här gudarna beter sig. Det finns ingen hel skrift. Så att det finns inom en sån religion som asatron inget sätt att kontrollera om jag liksom har lyckats bibehålla samma religiösa uppfattning som farfars farfar hade på sin tid. Han är död så länge, jag kan inte kolla med honom. Jag får bara liksom hoppas att man har lyckats tradera de viktigaste bitarna av vår religiösa uppfattning genom generationerna. Eftersom det inte finns någon skriftlig norm. Och det här innebär dels att religionen förändras över tid, dels att den är väldigt olika på olika platser i Nordeuropa. Det kan man se i Sverige väldigt tydligt på fördelningen av ortnamn. För ni vet att det kryllar ut av ortnamn som har kvar namnen av vasegudar. En av de mest kända här i trakten är kanske Ullevi, dit ni åker och lyssnar på Bruce Springsteen. Innan ni dyrkade Bruce på Ullevi så dyrkades guden Ull där. Och det finns ställen som heter Torsåker och Odensvi och sådär. Och de här ortnamnen visar väldigt tydligt att i olika delar av Sverige och Skandinavien så är olika gudar viktiga. Det är inte alls så att det finns en jämn fördelning, att alla måste ha sitt Ullevi och sitt Odensvi och sådär. Utan en del områden är man helt fixerad vid Ull, en ganska dunkel gud som inte vet så mycket om för att han är inte så poppis längre på vikingatiden. Och i andra områden så är det Oden eller Tor som gäller. Så att om man studerar religionsvetenskap och läser den äldre Eddan och Snorres Edda och sådär, då får man liksom en tillrättalagd och systematiserad version utav asatron. Och det är en väldigt tydlig västnordisk version av asatron. Här i östra Norden, i Sverige och på öarna i Östersjön, där finns det ingen som skriver om religion. Utan alla som meddelar oss någonting egentligen normen eller islämmer i stort sett. Under vikingatiden så har inte alls varit så mycket lättalagt och snyggt, utan allt har varit mycket mer spretigt och motsägelsefullt. Och jag har redan nämnt då att den samiska mytologin är ett exempel på det. De har sin guden Thor som är jättekonstig och de har inte alls med Snorre Sturlason om vad som kännetecknar guden Thor. Men det är tillräckligt likt för att vi ska förstå att det måste vara samma. Samernas namn på den här guden är väldigt roligt för att de kallar honom för Verelden Olmai, vilket betyder världsmannen. Och i modern svenska så betyder ju världsmannen någonting som är James Bond liksom. Men det är deras namn på den här stormguden som är, han har hand om den himmelska kvarnen som sitter fast i bordstjärnan. Allting roterar kring den där. Det är väldigt viktigt att man har den rituella stolpen i ordning med den rituella spiken så att världsmannen kan få kostnads att fortsätta rotera. För annars går det alltid om pipan kan han förstå. Men okej, säg att man är en skriftlös polyteist, då har man förmodligen inget problem med att inkorporera fadern och sonen och varför inte också den helige ande i sin panteon. Det är liksom så fungerar panteon. Plocka dit folk. Tillsammans med Thor, Oden och Frey. Där är ju Franske Bengtsson väldigt rolig i Röde Orm. Ni vet när de ska åka hem efter att det varit galärslavar i Spanien. Så är de osäkra på
vem ska vi offra till nu för att kunna ta oss hem på ett tryggt och säkert sätt? Och så dividerar de en stund och så bestämmer sig för att om vi offrar till Jesus, Allah och Ägir, så har vi liksom kryssat i alla rutorna, då kommer vi nog hem tryggt, och det visar sig stämma. Så det var ju en bra sats. Så det, där tror jag att Jesus har alls rätt i. Att det var väldigt svårt att vara fundamentalist i en skiftlös politik. Till exempel då, om man tittar på guden Balder, hur han beskrivs i källorna, så är det ju rätt tydligt att han är en inlånad Kristus. Han är inlånad ganska tidigt, alltså långt före vikingatiden. För att nordborna har ju känt till kristendomen åtminstone sedan kanske 300 när romarna blev kristna. Så Balder, han är ett oblygt lån av den här vite älskade guden som dör för oss alla. Kanske inte då på ett kors i Balders fall. Men problemet då under vikingatiden är att de här kristna prästerna som har kommit och börjat missionera i Norden, de tänker inte alls på det sättet. De är inte alls så här mysigt öppna för att ha många gudar, utan de predikar en läroexklusiv religion, som för att använda religionsvetarnas tekniska term. De nöjer sig inte med att du offrar till Jesus, det ska du göra. De vill dessutom att du tar avstånd från asar och vaner och alla hedniska bruk. Och när det gäller orden, kyrkan syn på orden är att antingen så är orden en demon från helvetet som folk har dyrkat och det måste ju upphöra, eller också så är orden helt enkelt en fiktiv gud. Det är som att dyrka Bamse. Alltså det är meningslöst för dem. Antingen ondskefullt eller meningslöst att dyrka orden ur de här kristna prästernas perspektiv. Men ända in på 1000-talet så hittar vi i det arkeologiska källmaterialet spår av att hedendom och kristendom har liksom samexisterat. Det är inte alltid som man kan genomföra ett tydligt religionsskifte genom de politiska medel. På alltinget på Island, där fattar de faktiskt ett beslut år 1000 att nu ska Island vara ett kristet land. Ingen får längre blota offentligt till hedniska gudar. Så ska man fortsätta att fungera diskret. Det är det beslut som man får. Men den typen av förändringar ser vi inte alls i materialet här i fastlandsskandinavien. Utan jag har jobbat på Gotland, som jag sa. Där är hela ön uppdelad under 1000-talet i pyttesmå religiösa enklaver. Jag brukar säga att ön är liksom religiöst balkaniserad. Där man kan hälsa på ett gäng hedningar i Grötlingbo och deltar i deras religiösa fester 1050 och blotar till Tor, Oden och Frej. 2,5 kilometer därifrån i Hablingbo är man samtidigt kristen och har en väldigt tydlig kristet gravskick och tillverkar kristna kultföremål. Och det har uppenbarligen inte lett till något inbördeskrig sådär, utan det har tydligen varit i stort sett varje liten grupps ensak hur man har velat organisera det. Okej. Ja. Det här med att Vasabron inte var så organiserad och inte nedskriven, tror du att det var något som underlättade för kristendomen och fäste i Norden? Ja, absolut. Det fanns ingen som motsatte sig det? Ja, uppenbarligen så kunde vi sälja Jesus i form av Balder. Vi vet inte om det var folk som är resultatet av någon riktad mission eller helt enkelt bara att de var open-minded, lite så New Age-aktiga. Men det har du rätt i, att det är mycket svårare att missionera i ett område där folk är fundamentalistiska monoteister. Absolut. För att de har inte riktigt utrymme för mer än en gud. Århundradena före vikingatiden, de brukar kallas för folkvandringstiden och vändeltiden efter en kyrka i norra Uppland där det har gjorts fina gravfynd. Folkvandringstiden, det ska inte tolkas som att folk vandrade speciellt mycket i Skandinavien, utan det är ett begrepp som kommer från kontinentala historiker, goter och hunner och gepider och sådana där kallar av allt. Under den här perioden från 400, från Västeroms kollaps och framåt, så verkar det ha varit någon slags asatro som har existerat här uppe under mera ohotade och obekymrade former i Norden. Man har inte det här problemet med att kungar och missionärer försöker få ändra sin trosuppfattning, utan det här är den period som man i vikingatiden drömmer sig tillbaka till. Det är tydligt att man i det vikingatida samhället försöker återknyta kontakten med den här ostörda hedendomen. Återanvända gamla gravar, återanvända bildstenar på något sätt.
bygger saker på platser som har varit religiöst viktiga under 400-500-600-talet. Och för den här perioden har vi nästan inga relevanta skriftliga källor alls. Men vi har föremål med religiösa bilder på. De är väldigt angelägna att avbilda religiösa bilder i de här seklarna före vikingatiden. Och de äldsta är från 1400-talet. Och då är det så lyckligt att det finns enstaka fall där vi kan känna igen detaljerade scener på de här föremålen som Snorre beskriver i Snorres Edda. En av dem är ifrån Götterdämmer, vad heter det på svenska? Ragnarök, världens underdom. När krigsguden, han stoppar in sin hand i Fenrisulvens kropp för att Fenrisulven ska låta sig fjättras. Det där finns med på en av de här bilderna från sent 400-tal. En annan scen som återkommer i ganska många exemplar är Balders död, som vi redan har nämnt. Där Balder sitter fastsurrad på ett träd och asarna skjuter på honom med pil och båge därför att de tror att han är osårbar mot allting. Men det är ju tråkigt nog inte bra. Fast den allra vanligaste scenen på religiösa hängsmycken från 400-500-talet, det är en scen som islänningarna och Snorre och de andra är helt okunniga om. Det står ingenting om det i jävlarna alls. Men däremot så finns det något som kallas för Merseburg-besvärjelserna. Det finns en samling med veterinärmedicinska besvärjelser från ett ställe i Tyskland som heter Merseburg, nerskrivna på 900-talet. Det var en väldigt stor grej på den tiden med magi inom veterinärmedicinen. Anglosaxarna höll på med det här också. Men i alla fall, i den andra Merseburg-besvärjelsen så talas det om att Oden helar Balders störtade häst. Alltså Balders häst har brakat ihop, Oden kommer dit och helar hästen genom att antingen blåsa sin heliga andedräkt i hästens öra eller viska i hästens öra. Kanske är det så att han viskar, gandrar i hästens öra för att få liv i det, att det ska komma upp. Och den här bilden återkommer gång på gång på gång på gång på gång på de här föremålen från 400-500-talet. Det är ett jättestora ansiktet av en person som verkar ha liksom romersk kejsars diadem på sig som i framåt viskar i örat på en häst som är med benet där det olika. Och okej, okay, vi vet ju att för Eddaförfattarna från vikingatiden och Snorre som skriver på 1200-talet, Oden är ju en väldigt viktig gud, just det här. Men den här scenen att han helar en häst, den var inte viktig alls under vikingatiden eller medeltiden. Den har helt försvunnit ur det skandinaviska skriftkammaterialet. Så att när man ska avbilda några enstaka, särskilt viktiga mytologiska scener på 400-talet, då väljer man inte någonting som kommer framstå som särskilt viktigt 500 år senare. Så snabbt förändras alltså den här idén. Tyr med näven i Fenrisulvens gap skymtar förbi på ett par rader bara igen. Det är inte något som är jätteviktigt för deras uppfattning av världen. Men på 400-talet var det jätteviktigt. Så att en skriftlös religion tenderar att mutera ganska okontrollerat. Det verkar globalt sett vara ovanligt med en oförändrad muntlig tradition. Det stora fina undantaget från den här regeln är de indiska vedaskrifterna som ni kanske känner till. Som tillhör den äldsta indoeuropeiska lyriken som finns bevarad. Den är från om man minns rätt nu, 1500-2000 före Kristus och något sånt där. Och i norra Indien traderade man de här texterna i 2000 år muntligt innan man började skriva ner dem på något som blev kvar. Och att de inte har förändrats så mycket, det kan man se tack vare att de är skrivna på en strängt formellt uppbyggd poesi på ett utdött språk, fornsanskrit. Och det innebar att ett par hundra år efter att vedaskrifterna hade kommit till så fanns det inte längre någon som kunde skriva nya. Det gick inte. Det är lite grann som när jag försöker redigera en artikel på nynorsk. Jag kan liksom se när det är fel, men jag kan inte skriva bättre själv. Jag kan inte på nynorsk. De här människorna traderade texter som var lätt och jag begrep själva. De var oförmögna att skriva en trovärdig tidig sanskrit som skulle förresten fejka nya verser. Men då ska man minnas att det som finns kvar är ju alltid urval. Det finns ingen anledning att tro att precis allt traderades. Utan varje generation gjorde ett urval. Vilka vedasånger ska vi fortsätta tradera? Och det som de var med, det är det. Man dumpar saker längs vägen när religiösa idéer förändras. För att återvända då till vår folkvandringstid och vändetid. Det är väldigt tur förresten att det här stället i norra Uppland hette Vemdel.
Vänd blir ganska vackert land som kunde ge namn till den här perioden. Så det finns ett ställe i Norrland som heter Uppland som heter Lilla Bångsnåret. Det hade varit väldigt olyckligt om det här gravfältet hade legat i Lilla Bångsnåret den här perioden. Besvärliga. Under den här perioden så finns det spår av en manlig krigarkult, en religiös verksamhet som bara inbegriper väpnade män. Där man är väldigt fokuserad på att Oden är en liten skepnad. Oden kan förvandla sig till djur. Och de här krigarna verkar föreställa sig att på slagfältet så förvandlas de till björnar, vargar. Och det finns en massa bilder som avbildar den här förvandlingen. Och man gör tvetydiga bilder där det är svårt att se. Ska det här föreställa ett mansansikte eller ska det föreställa två stycken vargar eller nästan mot varandra och sådär. Och det är vad ordet bärsärk syftar på, som finns kvar och används ganska vanligt än idag. Alltså, i det här sammanhanget så är en bärsärk en krigare i religiös extas som blir ett med Oden och tror sig vara osårbar och biter i sköldkanten och tuggar fram till gödspelen i striden. Sådär, i ett religiöst vansinne. Men för oss är det bara liksom full fotbollssupport. Det är inte alls den innebörden som ordet har i sin ursprungliga kontext. En bärsärk är ett av de här som kan bli en björn. Och de som kunde bli vargar kallas för ulvhednar. Det är de som återkommer i bilden. Nå, om man läser Snorre, om man läser den äldre, så får man intryck att asarna med Thor och Oden i spetsen, de har liksom tagit makten från en äldre grupp med gudar som kallas Valarna. Det har varit någon slags inbördeskrig i himlen. Som har lett till att asarna har blivit viktiga. De här vanorna, de viktigaste av dem heter Frej, Freja och Njord. Och de är förknippade med fruktbarhet och med havet. Och det stämmer ganska bra med vad vi ser under romartiden. Överlag så fram till här någonstans under folkvandringstiden, alltså under flera tusen år, så är Skandinavien enormt fokuserad på offer i våtmark och i vatten när det gäller deras religiösa utövning. Det finns liksom inte tempel som man går till för att hålla på med kult, utan när man ska kommunicera med Gud så måste man gå till den heliga sjön. Det är där alla viktiga grejer händer, vad vi kan se. Ett annat heligt berg finns det också, men där man deponerar föremål så är det våtmark och sjöar och åar som gäller. Och år 98 så släpper romaren Tacitus en väldigt annorlunda bok som brukar kallas för Germania, som handlar om hur nordeuropéer lever. Hans huvudbudskap är väl att han tycker att det är kul att beskriva de här ganska exotiska barbarerna, men hans huvudbudskap är ändå att han vill förklara för romaren att ni har blivit förvekligade mesar som bara anordnar orger och super istället för att vara så här liksom starka och rena och ursprungliga som germanerna fortfarande. Att han ägnar så mycket åt hur germanerna lever och han säger att de dyrkar en fruktbarhetsgudinna som håller till ute i träsk. Och den här gudinnan heter Nertus. Han är tydligen att det är en kvinnlig gudom. Och det är samma ord som njord. Alltså, enligt de ljudlagar som beskriver hur språket har muterat över första årtusendet så har du ordet Nerthus år 98 så har du Njord i slutet av första årtusendet. Så mellan romartiden och vikingatiden har alltså den här guden hunnit byta kön och flytta ut från sitt träsk i Tyskland ut i havet där Njord bossar i den vikingatiden mytologin. Så kan det gå när man är skriftlös. Under romartiden så ser vi tydliga spår i Sydskandinavien av en sedvänja som en massa olika klassiska författare skriver om. Det nordeuropéerna tror, både keltisktalande nordeuropéer och germansktalande nordeuropéer, att man kan köpa krigslycka på kredit av Gud. Man lovar krigsguden saker som guden ska få om man vinner ett fältslag. När man bestämt handlar det oftast om att man lovar att offra fiendens utrustning.
Och det här lever kvar ganska länge. Man kan se samma grej under högmedeltiden där det förekommer att en kung till exempel kan lova att om min fru överlever den här svåra förlossningen så lovar jag att delta i ett korståg. Jag lovar att ha med 500 man på ett korståg om hon klarar sig. Det är lite samma grej. Man försöker deala med makterna. Sånt här beskrivs i texter ifrån sena grekiska tidiga latinska författare. Och mycket riktigt, särskilt i Danmark, där hittar man gamla järnåldersjöar som har grott igen till torvmossar. Och de är fullproppade med vandaliserad militärutrustning. Det bara kryllar utav spjut och svärd och sköldar. Och bland de här ligger utstödda personliga tillhörigheter också. Man är inte nöjd sig att avväpna folk och slänga deras grejer i sjön. Man har plockat av dem varenda grej. Kammar och små hygienartiklar och sånt där ligger också utstrött bland vapen. Och tittar man på dem så ser man att det här är inte lokala grejer. Alltså, det är inte danskarna själva som får stryk och får sina grejer offrade i en sjö. Utan snarare så, ofta är det folk från södra Norge eller Bohuslän som har åkt båt ner till Danmark, södra, så mycket södra Jylland, och fått stryk. Och så hamnar deras grejer i den heliga sjön. I flera fall har man till och med offrat kompletta båtar. Så att, det finns ett par berömda exempel, Nydambåten från ett av de här offermossarna. Som man har offrat tillsammans med resten av utrustningen. Här är det före romartiden, från kanske 500 före Kristus. Vilket kallas för den förromerska tiden. Det är lite orättvist för att de hade ju ingen aning om att romarna var på väg och att det skulle bli viktigt. Det är tråkigt att de ska definieras utifrån något som inte har inträffat än. Den här äldsta järnåldern, den är berömd eller kanske ökänd för sina mosslik. De har ni säkert stött på. Det finns en bok utav en gammal dansk arkeolog som heter Mossarnas folk som man brukar hitta på biblioteken. Den är fruktansvärd. Massor utav järnålderslik sida upp och sida ner. Jag minns den liten hittade den. Eller kläskig. De här mossliken, det är folk som har blivit dödade med ett extremt övervåld som samtidigt liksom är ritualiserat. Så att det är inte så att de har blivit besinningslöst nerhackade, utan man har slagit ihjäl dem på tre olika sätt, men efter väldigt speciella regler. Så att det är på något vis samtidigt övervåld, men samtidigt religiöst kontrollerat. Sen så har man begravt de människorna i torvmossar, och där har de blivit konserverade, lite grann som att lägga dem i ett garveribad. Alla andra människor i de här samhällena kremeras. Enda tillfället när de hittar ett obränt lik ifrån den här perioden i det här området är när de har blivit mosslik och genomgått den här märkliga rituella hanteringen. Och då finns det flera tolkningar av det här. En del pekar jag på Tacitus på Germania, den här boken jag nämnde. Där säger han att det här är någonting man råkar ut för om man är en homosexuell man eller en desertör. Då kan man bli nedpålad i ett träsk. Men det är ingen bra förklaring därför att det finns lika mycket kvinnor som män i de här träsken. Och det stämmer inte riktigt med vad du säger. Så man har funderat, är det så att man straffar brottslingar på det här sättet genom att påla ner dem i träsk? Eller är det offer till gudarna? Att det liksom är en gåva till gudarna på samma sätt som man kan offra en yxa eller ett svärd? Så finns det något som försöker jämka med tolkningen och säga att det är en gåva till gudarna och en brottsling. Så att man liksom offrar en brottsling till Gud. Senast var någon forskare som vill hävda att de är en politisk gisslan. De här människorna uppvisar inga spår utan hårt arbete och så där, utan det är fint folk som man offrar och att det skulle kunna tyda på att det här är gisslan som man har offrat när kontrahenten då bryter någon politisk överenskommelse. Ja, men ni sa ju att ni skulle freda vår västra gräns, när ni offrar vid gisslan. En tolkning som jag tycker är ganska bra är att det skulle kunna röra sig om häxförföljelse. Det där är något som återkommer. Det är inte alls begränsat till 1450-1600-talet som vi tänker oss. Utan häxförföljelse återkommer i nästan alla samhällen runt om på planeten vid något tillfälle. Det är ganska vanligt i flera afrikanska länder än idag att man kan få för sig att någon olycka beror på onda ögat hos någon granne. Då måste man trumma ut en lynchmobb och mörda den tanten.
Och enligt den här tolkningen skulle då den här konserveringen i ett samhälle där det korrekta sättet att behandlas efter döden är att kremeras, då skulle konserveringen vara avsiktlig. Att man har det här livsfarliga liket av en farlig häxa som man då kan binda i mossen, därför att då kommer hennes själ aldrig loss. Hon kommer ligga där igen och på så vis vara oskadliggjord. Men det här är sånt där som arkeologer är väldigt svårt att få bestämda svar på, eftersom vi har inte den typen av källmaterial. Det är i alla fall fascinerande. Vi har inte så många sådana isar beroende på markkemi. Så att samma hantering av en kropp leder i Danmark till att man får en garvad läderpåse utan ben i. Och gör man samma grej med ett stackars mordoffer i Skåne, så får man ett skelett utan mjukdel. Det beror lite på hur en markkemi ser ut. Ja. Du sa häxa, du tänker man på en kvinnlig person, men alltså det var ju både män och kvinnor som var nedpålade. Ja. Men du menar ändå att det är någon slags onda öga på både ja, man alltså och kvinnor? I modern och nylig afrikansk häxtro så finns det ingen sån koppling till liksom en gammal tant, utan alla möjliga människor kan vara häxor. Mm. Det är en person som har en ondskefull kraft, som har det onda ögat, som kan göra dig sjuk eller liksom se till att din ko inte är en mjölk och sånt där. I de svenska häxförföljelserna så var det både män och kvinnor som mördes, fast liksom i den moderna halloween-mytologin så, liksom, så är det ju alltid en gammal tant som är en häxa. För övrigt så kom det en ganska intressant uppsats från år som visade att häxförföljelserna i Sverige, det var rätt obehagliga. Ett många människor som blev mördade, men under samma period så var det 10 gånger så många människor som avrättades på grund av tidelag. Så att man hade alltså mycket, mycket fler tidelagsmän att slå ihjäl än häxor under 1600-talet. Och det ansågs uppenbarligen lika allvarligt. Man var också tvungen att slå ihjäl djuret. Alltså om en man hade förgripit sig på ett djur, så var man tvungen att slå ihjäl djuret mitt. Det kanske också kan ses som ett religiöst strategi. Nå, före järnåldern... har vi bronsåldern. I Skandinavien börjar ungefär 1700 blast. Nu är vi verkligen nere i förhistoria på allvar, därför att det finns inte ens några utlänningar som skriver om Skandinavien. Det är precis tyst. Mot slutet av den skandinaviska bronsåldern så börjar grekerna skriva mytologiska texter. Vi har Homeros och Hesiod och sådär. De vet ingenting om Europa. De kallar vårt område för Hyperborea. Det är den yttersta Norden, och de har precis vare sig intresse eller kunskap om Norden. Så nu är det verkligen förhistorien. Men då har vi just i Sverige ett ovanligt fint religionsarkeologiskt material för bronsåldern i form av hällristningar och en del dekorerade metallföremål som har samma typ av bildvärld på sig som hällristningar. Och de här bilderna verkar visa religiösa ritualer och kanske mytologiska scener, men utan att förklara dem med ett enda ord. Det är som att läsa serier utan pratbubblor. Det är bara bilder. Och om man tittar på det här som helhet, så specialisterna säger att väldigt fokuserat på solen. Det handlar väldigt mycket om hur solen rör sig över himlen under dagen, och sen så måste den transporteras under jorden på natten så att den kan gå upp igen. Där finns det ett motiv som faktiskt lever kvar hela vägen fram till den äldre Eddan under vikingatiden. I den här räddande säger han att hästen Skilmefaxer drar solen över himlen. Och det är avbildat mycket prydligt gång på gång i bronsårskonsten, en häst som får dra. Men det är mer invecklat än så. Det finns en massa detaljer i den här berättelsen som inte har överlevt fram till vikingatiden. Under bronsåldern så har man också idéer om att solen åker båt över nattens ocean på något vis. Delar av den här sträckan. Det är inte bara hästen som fraktar solen, utan det finns en himmelsk båt som tar hand om solen. Och det finns en kosmisk orm och en kosmisk fisk som måste ha varit med och eventuellt lasta av och på solen på den här båten. Man har en mycket, mycket intrikatare bild på hur det fungerar. Och för de av er som är intresserade lite grann för hällristningar, så vet ni att bronsålderns människor är otroligt fixerade just i båtar. Det är ett av de... Alltså, tittar man på de mer figurativa motiven så är det bara båt efter båt efter båt efter båt efter båt. Och delvis så måste det här bero på att samhället i Skandinavien är helt beroende utav brons.
och brons är ett material som man absolut inte kan tillverka själv. Utan vartenda gram brons måste tas till svenska fastnader med båt under Dalsunda. Men där är vi lite grann utanför den religiösa sfären. Just det, jag måste också framhålla det att... Ja? Ja, men vi har ju bronslurarna. Det måste väl vara religiösa. Ja, det är väl rimligt att tänka sig. Det är sådana grejer som danskarna har mycket fler av, som är skäl till nationell avund. Men du har rätt. De avbildas mycket på helgvisslingarna och har definitivt hamnat hemma i det. I den här sfären, för det är svårt att använda det mycket praktiskt. Det är ju fantastiska konstruktioner. Ja, de är ju underbara med tanke på hur otroligt primitiva metoder man använder. Alltså jättestora krökta trumpeter. De första är ganska enkla, de är formade som ett jättestort kohorn, men sen blir de mer och mer invecklade. Så här går det runt kroppen som en bastuba, liksom, en sousafon, och tillverkar sitt par. Ganska häftiga. Man kan lyssna på dem på internet om man googlar bronslur. Ja. Vår brons då? Mår det mer än så här kultiska i någon mening? Har de någon praktisk funktion så mycket om inte så var de inte... Speciellt nyttiga, vad säger du? Jo, de är jättenyttiga. Alltså, före bronsåldern så upplevde flintteknologin en formtopp. Där man gör jättefina saker i flinta och försöker efterlikna gjutna metallföremål i flinta. Sitter och slår små flanor utav flinta för att kunna göra de här invecklade formerna. All den här kunskapen bara glöms bort när bronsåldern kommer igång på allvar. Man får in en ordentlig bronstillförsel. Så att man tillverkar både, som du beskrev, de här lurarna som nästan saknar praktisk användbarhet, men sen varenda bondes yxa är brons. Det finns massor av väldigt mundana metallföremål. Mängden bronsföremål i det här samhället fördunklas lite grann av att brons är så lätt att återanvända. Det är rätt svårt att återanvända en utsliten järnyxa. Eller en utsliten bronsyxa som smälter något. Gör det. Så att det har varit en väldigt hög grad av metallåtervinning som syns också på metallens sammansätt. Men samma föremål har också en religiös innebörd. Så att på offerplatser kan man offra helt vanliga arbetsyxor. Man måste inte ha en specialtillverkad rituell yxa för att den ska vara religiöst relevant. Nej då, utan bronsåldern förtjänar sitt namn. De är verkligen beroende av brons. Så de har glömt bort allt de kunde innan om att göra snygga flingföremål. Men varifrån kom bronset? Alltså bronset, det är det jag skulle komma fram till. Jag ska strax svara på innan jag förklarar att bronsen är en legering. Bronset är till priset en idrottstävling som är tillverkad utav bronsen. Och jag brukar alltid vara med studenter att om man tar fel på det här, till exempel hemtänder och sådär, så blir man offrad till Frej. Och det brukar sätta dem i respekt. Jo, för att svara på frågan varifrån kom bronsen. Det finns egentligen två stycken områden där det finns tennman. Utan tennman går det inte att blanda ihop brons, för det är en legering utav koppar och tenn. Så dels så är det Tjeckoslovakien och Ungern till oss. Det här transporteras till Polen upp till oss. Och dels så är det brittiska öar. Så det finns i Cornwall och Irland. Det är de huvudsakliga metallfällena. Det finns också på Cypern. Men jag tror att medelhavskulturerna har följt upp med sitt. De är inte intresserade av att kränga brons till Skandinavien. Utan det som vi hittar uppe verkar komma från Centraleuropa, Östeuropa, respektive brittiska. Vad då, varför har du på? Nej, jag tänkte bara på vad jag vill minnas från skolan då. Att man fick lära sig det att brons var liksom väldigt... dels var det dyrt och dels var det liksom rätt så mjukt och inte så himla bra till lyx och till exempel så att många hade faktiskt aldrig råd att använda brons utan de fortsatte med sina flintyxor. Men det kanske inte var så. Ja, nej det tror jag inte är sant faktiskt. Utan, under bronsåldern så gör man ganska snottiga stridsyxor av sten som är väldigt svåra att använda praktiskt. Alltså, det är mer som en Rolex-klocka. Att det har liksom att göra med en manlig identitet, att man ska ha en snofsig stridsyxa. Och de där är väldigt sköra och skönner de små på sakerna och går inte använda till snickerier. Utan jag tror att vi blev lite lurade där i skolan. Men, också, ja. Men var det inte så ändå att bronset var ganska, jämfört med järn som kom sen då, att det var inte så himla lätt att använda till yxor? Jo, och det stämmer. Brons är inte alls lika bra som järn, men de här människorna hade inget alternativ. De hade inte fattat än att de kunde göra järn. Men det blir ju en enorm samhällsförändring när man plötsligt inser att jag kan gå till sjön bakom min kåk och ta upp sjömalm och
brände den på tomten liksom, i en liten anordning som ser ut som en trädgårdsgrill. Jag måste inte handla med folk från Ungern och Tjeckoslovakien för att kunna tillverka en yxa. Så det blir en enorm förändring. Men det är inte så att de står ju inte inför det valet under bronsen. Det är så här, ska vi göra våra grejer utav den opraktiska bronsen eller ska vi använda den utmärkta järnet och så väljer de fel. Utan de har helt enkelt inte tillgång till den teknologin. Men ytterligare en grej som skolan har gjort fel med mig då. Det här måste innebära att man redan på den här tiden, 1700 före vår tidräkning, hade omfattande handelssamarbete med resten av Europa. Ja, ja. Men ingen makt ner från Europa kom sig för att invadera Norden eller något sånt där. Utan de var inte tillräckligt väl organiserade. Det fanns ingen som kunde göra det. De hade koll på oss och vi hade koll på dem. Delvis så måste den här handlaren gått liksom steg för steg. Så att det inte är så att producenten från Ungern lastar ryggsäck och går hela vägen till Skåne. Utan förmodligen så är det så att det är down the line trade, som engelsmännen säger. Men samtidigt så är det så att just nu så håller en massa arkeologiska resultat på att kullkastas av DNA-studier. Jag som är lite naturvetenskapligt lagd, jag tycker att det är jätteroligt att naturvetarna håller på att lägga vantarna på enorma forskningsfält som arkeologerna har haft för sig själva i 200 år. Och bara säger, okej, migrationsfrågor, de tar vi, tack. Och arkeologerna står där med sina kruktyper och försöker, ja men den här krukan visar att de hade kontakt med Tjeckien. Ja, men nu tittar vi på hur generna ser ut. Och då visar det sig att folk har rört sig enormt långt redan under förhistorien. Det har inte alls varit ovanligt. Sen ska man ju inte vara liksom dra naiva växlar på enstaka analyser. Just eftersom vi vet att folk rörde på sig i rätt stor utsträckning så kan inte en individ representera en hel population. Utan analyserar man en gubbe från farbygden så kan man inte utgå från att hans genetiska egenheter är gemensamma för alla som bor i Västergötland, som man kanske har velat göra det till. Men det blir ju bättre och bättre ju fler skelett man analyserar. Men det stämmer som du säger, man hade väldigt kraftfulla internationella handelskontakter, men det var inte i form av svenska exportrådet, utan betydligt mer småskaligt på det sättet. Närmsta person som kunde ställa den ner på fötter och invadera höll till Egypten eller Assyrien, så att man bytte gå. Liksom. Men det var inte aktuellt. Just det, jag ska skriva en problem igen. Bronsåg. Den föregås av en period som kallas för bondestenåldern, som börjar ungefär 4000 före Kristus. Och jag brukar alltid säga till studenterna att om ni bara tänker komma ihåg ett enda årtal, om ni tänker glömma allting annat och bara komma ihåg ett årtal, så är det här. Det är det mest användbara årtalet i hela skandinaviska arkeologin. Därför då förändras allt när jordbruket kommer. Före det här årtalet så är det jägarstenålder i södra Skandinavien. Efteråt så är det helt annorlunda. Jag har redan pratat om det här att man offrade saker i heliga sjöar och oar och överhuvudtaget våtmarker. Det här var någonting som hade pågått genom hela bronsåldern och det började långt dessförinnan. Det började på allvar med bondestenåldern. De offrar väldigt flitigt. Och de bygger stora rituella inhägnader, liksom lokala versioner av Stonehenge. Där Stonehenge kan man säga är en snofsig, sen version av någonting som engelska stammar har byggt i flera tusen år innan de avslutar det här beteendet med att bygga den här jättehäftiga stenanläggningen. Stonehenge har, jag tror att det som står där nu är Stonehenge 5. Det finns liksom en lång rad av andra versioner som man mätit innan. Och det är ganska i Skandinavien att man bygger en massa lustiga religiösa inhägnader. Och så bygger man också de äldsta stående byggnaderna som finns i vår del av världen. De som kallas för megalitgravar. De är vanliga inte så långt härifrån på Falbygden. Och de är många i Skåne. Och den äldsta sorten som kallas för stenrös och den har en mord i Sverige. En del av de här finns fortfarande kvar. Och då är det kollektiva gravar. Så i de äldrevarande så finns det massor av folk inne i dem. I extremt äldre fall, som framförallt är kända från 1800-talet innan man började plundra, så sitter folk som kurade längs väggarna i små lådor av kalkstensflisor.
Men förutom det här att man begraver folk och liksom parkerar dem där, så finns det väldigt mycket spår kring megalitgravar att man varit där och utövat kult. Det verkar som att det varit väldigt viktigt att kommunicera med de människor som finns inne i graven. För att vid ingången till en gånglift så kryllar allt utanför krossad finkeramik. Alltså om ni får tillfälle att gräva en gånglift en gång, då rekommenderar jag er varmt att ni väljer en kvadratmeter nära mynningen, för det är där allting ligger. Som är spåret av den här kommunikationen med de som bor inne i gångliften. Man tillverkar speciell keramik som är påkostad och dekorerad och inte används hemma på boplatsen för att ställa den där. Förmodligen då en massa intressant innehåll som de döda inne i gångliften vill ha. Jag tror att eniga forskare menar att det här handlar om någon slags anfäderskult. Att prata med det här kollektivet utav avlidna stammedlemmar som finns i graven. I äldre litteratur så kan man se att de olika delar av bondestenalen kallas för döstiden och gånggriftstiden och helgkistetiden. Det stämmer i stort sett, men då kan man få intrycket att man bygger en ny sån här någon gång i veckan i Sverige. Men nu när vi har fått K14 och kan datera små provmängder med massspektrometri, då har det visat sig att i kärnverket så byggs de här tre typerna av megalitgravar i en kort puls liksom, på 200 år. Så att man möblerar hela landskapet väldigt snabbt med massor av megalitgravar. Och sen så går det flera hundra år där man bara fortsätter att använda dem som redan finns där. Så man bygger inte nya hela tiden. Utan de etableras och sen så kör man. Så får man nya idéer efter ganska lång tid och då är det dags att bygga en ny generation. Utan. Är det då labyrinter dyker upp också? Nej, de här labyrinterna, du tänker på de som är stenar som lagda på marken, ja. De äldsta som vi känner till är medeltida. Oj. Och de är förknippade med mytologin om Troja, de kallas ju för Trojeborgar. De har att göra med fiskemagi, så att längs svenska östkusten så finns de i anslutning till medeltida fiskelägen. I sen tid så har man haft uppfattningen att för att få bra fiskelycka så ska man springa igenom labyrinten utan att snubbla eller kliva fel. Och lyckas man med det så kommer man att få bra fiskelycka. Så det finns inga spår av att de här stenlagda labyrinterna på marken är så gamla. Men det finns ju en massa andra häftiga saker från bondestenåldern som är en spännande period. Så man fortsätter använda de här stenlösarna gång på gång. Ända fram till kristna faktiskt på en del håll. Ett fint exempel är från Halland där det är en gånggrift från bondestenåldern i botten på en stor gravhög. Sen så har man ställt en ekkistegrav från äldre bronsålder på taket. Alltså en urholkad ekkista med en död person i. Så har man lagt en gravhög över detta. Och sen så har man kommit under yngre bronsåldern och pulat ner urnegravar i toppen. Det är restaureringen under yngre bronsåldern. Det finns en enorm kontinuitet. Det finns också exempel på att man under vikingatiden gömmer silverskatter i megalitgravarna. Ett av de finaste exemplen är från Orkneyöarna. Där finns det en jättefin gånggrift som några norsktalande människor bröts in i på 1100-talet, tidigt 1100-tal. Och så hittar de inte speciellt mycket intressant, för att det finns ju bara liksom ben och stenyxor och en annan bärstenspärla i den här. Och då kommenterar de sin besvikelse i runor på väggarna, på norska. Mm. Den här, om ni googlar Maze Hall, jag kan se vad det är. Den heter... Dotter. Maze Hall. Så att... De säger sådana saker som att draken måste ha flugit iväg med skatten flera dagar innan vi kom, säger en av de människorna med runor. Och en annan säger, jag hörde att skatten vägde 400 kilo. Och sen så börjar de ganska snabbt förfalla till snuskigt klotter där de hävdar att de har haft intima relationer med Helga och sådär. Men det är ett jättefint exempel på hur man tänkte under, jag är inte riktigt lika tid då, i alla fall kort efter lika tiden, om megalitgravar. Samma sak finns i Beowulfkvädet, där Beowulf slår ihjäl en drake som bor i någonting som är misstänkt likt en gånggrift, och så finns det en massa skatter där inne. Nå. Men nu börjar vi få slut på förhistoria här. Alltså, vi har ju världens kortaste förhistoria i det här området. Vad beror det på, tror jag? Is.
Jajamensan. 3 kilometer is, då bor man inte så lätt i en trakt. Det går inte. Utan medan man i Frankrike har en förhistoria som går flera hundratusen år tillbaka till tiden. De har grottmålningar, de har neandertalare och sånt där. Så har vi en massa is. Vet du det förresten att den finska grotten som du trumpetades om för 10-15 år sedan, Vargrottan, Susilova, de hävdade bestämt att vi har neandertalmänniskor här i Finland, vi har hittat en grotta för deras grejer. Och så började överforskare tycka att vi måste ha haft ett enormt efterblivna neandertalmänniskor som gör så otroligt fula saker. Vanligen så gör neandertalmänniskor väldigt snygga grejer, men de här finska neandertalmänniskorna, de gjorde verkligen Special Olympics-grejer. Och nu så har forskningskonsensus landat i att nej, det är nog bara många stenar faktiskt. Så att i sydligaste Danmark finns det något enstaka fynd av neandertalare. Stenåldern ska skriva. Före bondestenåldern kom, som jag redan nämnt, jägarstenåldern. Och det kan ju låta väldigt macho. Man får liksom bilder av att ja, de brottar ner vildsvin med bara händer. I själva verket så är det en jägar-sandar-fiskar-stenålder. Så att i väldigt hög grad så lever man på andra saker än stor vikt. Det är roligt att se hur det här återkommer. Det finns till exempel en föreställning om den paleolitiska kosten, stenålderskosten. När man ska äta rått vildsvin och så ska man bli frisk utav det. Det bygger på en massa idéer om föreställningar som inte alls ställer. Men vi kan skulle kalla det för jägarstenåldern. Och i våra trakter så börjar den 12 000 före, därför att det är då isen börjar smälta av ordentligt. Hur har vi en tid? Ni får inte sitta och somna. Jäklar, jag har ju pratat i en timme nu. Orkar ni med lite till? Jag får skynda mig. Vår jägarstenålder i Skandinavien är väldigt kort och väldigt sen. Och den börjar med att de första bitarna av Skåne titta fram under iskanten, så 12 000 före Kristus. Och det finns faktiskt spår av religioner från den här perioden. Det är ju många tusen år. Det finns en del gravar. Inte alla människor, men en del människor begravs på ett tydligt sätt. Det finns dekorerade föremål som gör i ben, i horn, i färgsten, lite träft i glasor. De här grejerna finns det nästan uteslutande abstrakta mönster, men även en del bilder av jaktbild och sådär. I fjällen så finns det hällristningar från den här perioden. Alltså i fjällen är inte hällristningarna från bronsåldern, utan då är de mycket äldre och föreställer renar och älgar och sådär. De är roliga för att det är sådana här röntgenbilder som är vanliga i Australien också, där man ritar djuret komplett med innan den liksom, med magtarmkanal och i lungor och sånt. Det måste finnas med på bilden för att det ska vara en komplett älg. Man kan inte bara rita konturer eller något. Det ska vara andra grejer. I England, där finns det en fyndplats där man har hittat något som verkar vara liksom älgmössor eller renmössor. Man har sågat av hornkronorna från vildren med en del av kraniet kvar och hår som man kan knyta fast på huvudet med en läderrem så här. Och då har man debatterat, är det här någonting man har på sig vid jakt för att locka till sig? Det funkar förmodligen inte. Visserligen är det rena dumma, men så dumma är de inte. Utan kanske är det snarare så att det här har att göra med jaktdans, där man jojkar i jakten och dansar i jakt och sådär. Liksom man kan, dels så kan man levandegöra jakten för andra människor, men så kan man också locka till sig bytet till sig på det sättet. Och att jag nämner England beror på att under den här perioden så ligger hela Doggerbankarna torrlagda. Det är så enormt mycket vatten bundet i polarisen och den grönländska isen, så att man kan promenera med torrskodd från Göteborg till Edinburgh. Och hela Nordsjöns botten är ett stort fint jaktlandskap. Så att föremålen som man hittar i norra Danmark och västra Sverige är likadana som man hittar i Skottland och norra England. Det kallas för Maglemusekulturen efter en dansk boplats på stället som heter Maglemus. Så därför är det relevant även om man inte ser sig för Skandinavien. Det är samma människor som rör sig av dansk. Och tack vare olje- och gasindustrin så har vi superbra koll på hur det här landskapet såg ut. För att de har kartlagt havsbotten i Nordsjön enormt noga för sina syften.
Men arkeologin tenderar att se alla andra vetenskaper som hjärtvetenskaper. Så varför inte något på deras data? Det är kul. Vi har fina exempel från Motala också. Där har man gjort stora grejer och hittat väldigt välbevarade rester från jägersmineraler på senare år. Då har man hittat människoskallar som har suttit uppe på trästolpar ute i en grund sjö precis i utkanten av Motala. Och när man tittar på benkemin och DNA och sådär så verkar det vara liksom lokala människor. Det är inte så att man har slagit ihjäl några besökare och satt upp deras skallar för att skrämmas. Utan det verkar eventuellt kunna vara liksom ett respektfullt sätt att hantera en person som är medlem av ens egen grupp. Det är lite oklart. Men det är väldigt spännande i alla fall och har väl inne när jag gör magi och religion på ett eller annat sätt. Okej, det var vår tidsresa. Jag har en del manus kvar här, men det är inte så mycket kvar. Jag tror att vi ska hinna med. Ni får fly om ni tröttnar. Jag vill bara kort fråga om det har varit begripligt än så länge. Om det är några termer jag använder som jag har löst. Jag vet att jag pratade lite fort. Ja, ni får avbryta. Så att den utsäker vi kul och det är väldigt fruktbart forskningsområdet. Så jag hoppas att ni kanske kan hålla med om att när vi säger att vi har ingen aning om vad det här är för någonting, det är nog någonting kultiskt, så är det ofta ganska rimligt att förkänna att jag är det kan bli sant. Men religion är inte bara någonting som arkeologer kommer i kontakt med i schakten, utan vi är verksamma i samhällen där det finns en massa religiösa människor och klarar med personer. Och de av er som har läst Sand ska vakna nu, därför att den här biten som jag ska börja prata om nu här finns inte publicerad. Den kommer i nästa. Nu är väl skandinaviska arkeologer förmodligen i snitt världens minst religiösa arkeologer, därför att Skandinavien är liksom avvikande område där folk är väldigt sekulariserade globalt sett, väldigt konstigt. Och dessutom så är vi de arkeologer som behöver ta minst hänsyn till religiösa frågor, eftersom religionen har så lite politiskt inflytande i Sverige. Den största religionens riksdagsparti lyckas knappt hålla sig kvar i riksdagen i Sverige. Så är det inte riktigt i Iran. Så då ska jag prata lite grann om hur dagens religion interagerar med arkeologin. Jag ska också passa på att kommentera att det är väldigt roligt att få prata just hos humanisterna i Jönköping. Därför att överallt annars så är humanisterna representanter för majoritetsuppfattningen vart det än kommer. Det är liksom, det är ingen statement om vi är humanister i Stockholm. Det är inte speciellt vågat, men i Jönköping är det mer liksom, det här är en förföljd minoritet jag pratar med. Jag vet inte hur siffrorna ser ut. Det ligger något i. Det ligger något i det, ja. Jag själv är uppvuxen i ett så här, lite flung och age-aktigt hem. Vilket kanske vaccinerade mig mot religion, eftersom min mamma i stort sett ville tro på vad som helst lite grann. Även om det var, liksom, finns emellan ett stid sådär. Samtidigt som hon var en hyfsat vanlig medelklasstank. Liksom. Ja, det är intressant det där. Jag måste få ge en kommentar. Just nu ökar frikyrkorna mest i storstäder och minskar på landsbygden. Menar du absolut eller i andel av befolkningen? I absolut. Ja, men alla grupper ökar i storstäder. Nej, men alltså i storstaden så är det faktiskt så att i andel, alltså på landsbygden minskar i andel. Alltså, andel? Ja, inte, ja, i andel också. Ja. För det måste vara den viktiga frågan, för att alla flyttar ut till storstäder sedan 50 år tillbaka. Mm. Ja, det är intressant. Jag såg att tre stora, eller tidigare stora frikyrkor slog sina påsar ihop för 10 år sedan. Vad heter de? Ja, nej, för att de hade tydligen inte större teologiska skiljaktigheter än att de kunde liksom gå ihop. Jag tror att det bland annat är metodister. Ja. Men vi stöter alltså på en del religion som arkeologer. Det vanligaste som man hör om det är det som kallas för biblisk arkeologi. Bibliska arkeologi är när troende kristna och judar gräver ut platser som har religiös reverens. Platser där viktiga saker har hänt, enligt deras tro. Och den här liksom, bibelarkeologiska forskningen den varierar enormt i kvalitet.
Dels så finns det liberalreligiösa forskare som liksom drivs av vetenskaplig nyfikenhet och gräver för att ta reda på hur det var. Och om de hittar någonting som motsäger det jag ser i deras skrift så är det liksom inte ett problem för dem. De blir varken mer religiösa eller mindre religiösa av sina resultat. Det är inte på den nivån. De är intresserade av relationen mellan arkeologiska källor och skriftliga källor, till exempel Bibeln då. På samma sätt som jag när jag gräver i ruinen utav Nörsköps Riddarborg om den till marköverlåtelsehandling från 1359. Ja, det är ting och text som är alltid relevant. Och sådana här ska jag säga, vetenskapligt arbetande bibelarkeologer, de jobbar oftast ihop med icke-religiösa kollegor. De jobbar inom ramen för universitetssystemet och de publicerar sina resultat i vanliga forskningstidskrifter. Det finns liksom ingen respekterad religiös arkeologi som icke-religiösa måste hålla sig borta från. Utan de spelar efter samma regler som alla andra. I Israel så är det i stort sett så att ju religiösare man är, desto större sannolikhet är att man jobbar på Jerusalems universitet, medan de mer sekulariserade israeliska arkeologerna har typ på Tel Avivs universitet. Palestinierna, de har inte riktigt möjlighet att hålla på med arkeologi för att de har en massa andra problem och väldigt lite pengar. Men jag träffade faktiskt Yassir Arafats riksantikvarie på en konferens en gång. En butter tyst åt en man som ingen pratade med, så jag gick och pratade med honom och förklarade. Jag är Yassir Arafats riksantikvarie. Jag har knutit kontakter. Så att, det här kan jag säga, det är fullt vettig bibelarkeologi. Jag menar, Bibeln är inte en 100% korrekt historisk källa, men den är definitivt relevant. Och det finns historiskt användbara texter i det. Men sen så finns det rena fantasiprojekt och olika typer av religiöst lurendrejeri i den här bibelarkeologin. Som en fin rörelse är när amerikanska sydstatsbaptister gång på gång anordnar expeditioner till östra Turkiet och letar efter Noaks ark. Det är liksom en hel industri där i östra Turkiet där man kan leva på att gräva ner lite bjälkjärna spik på lämpliga platser i bergen och fixa mat och husrum åt de här stackarna som kommer dit och gräva. Ja, eller folk som fejkar inskriptioner lite då. Om 10 år mellanrum så dyker upp en inskription i Jerusalem där det står att Jesus begravdes verkligen här faktiskt. Klockan ser ju så, årtal ser ju så. Då är det förstås att man vill skapa ett bättre källunderlag för den här lite besvärliga historiska figuren Jesus från Nazaret som inte har så bra källstöd. Och då har vi faktiskt ett svenskt exempel på det här, någon som jobbar lite grann på distans. Känner ni till en medicinprofessor som heter Lennart Möller? Han är sörmlänning och håller till i Stallarholm, men jag vet att han brukar föreläsa här nere i trakterna i religiösa sammanhang. Lennart Möller, han är cancerspecialist och säkert väldigt duktig på det. Han håller på med liksom arbetsskador och arbetsmiljö i relation till cancer. Och så. Men dessutom så har han gett ut en bok som heter The Exodus Case. Fallet med andra Mosebok. Och den är helt klart. Den har kommit ut i många upplagor. Alltså det är en riktig bestseller och väldigt påkostad färgtryck. Sådär. Men, ja, den är helt bizarr. Jag ska inte gå in på detaljer lite tidigare. Men om ni vill fördjupa er liksom, så rekommenderar jag Lennart Möller. Alltså, han är homegrown and real. Och den här knasbibelarkeologin har liksom två målsättningar som kan överlappa lite grann. Dels så finns det en önskan om, att, som de här som gräver i Turkiet, då, att man vill lura sig själv att skriftens ord är bokstavlig sanning. Jag tror inte att de här som åker till Turkiet vill lura någon annan. De önskar verkligen att det är arken och hittat och att det bekräftar det som de tror på. Men sen så finns också önskan om att lura andra, vilket ju tydligt då, om man fejkar en inskription och sådär. Det kan ibland handla om ett fromt bedrägeri som, det var väl jesuiterna som myntade det uttrycket, ett fromt bedrägeri där man hoppas att visserligen så är det syndigt att ljuga, men Gud kanske kan förlåta den här lögnen då om den leder till att man frälsar en massa själar. Men då finns det en teologisk lustighet i det här, och det är att det mesta, för att inte säga all knasbibelarkeologi, produceras av protestanter. Och en central trossats, ni får rätta mig om jag är fel, jag är inte superreligiös själv, men en central trossats inom protestantismen är väl att tron alena gör dig salig. Det
det här med goda gärningar som är väldigt viktigt i vissa delar av kristendom, det är liksom, det är inte riktigt religiöst relevant inom protestantismen, utan det är viktigt att man tror. Men det finns en sak som är direkt syndig, och det är att söka bevis för att skriften talar sanning. Därför då är det inte en fråga om tro. Så då behöver man inte göra den här kraftansträngningen och tro. Man måste tro för att komma till huvudet inom protestantismen. Och ändå så vill Lennart Mölder, som är EFS-are, han vill så hemskt gärna hitta fara hos dränkta armé på botten av Röda havet. Så att han hyr dykerutrustning och dyker ner och plåtar konstiga korall, där oformliga korallformationer på botten av Röda havet. Och sen så förser han de här fotona med förtydligande teckningar. Liksom. Här är fotot oretuscherat, här är fotot med lända liksom förtydliganden. De ska visa att det minsann är en egyptisk stridsvagn från bronsåldern som ligger där med korallen. Nej, det är det inte. Så det är bibelarkeologin. En annan arena där arkeologer möter religion väldigt tydligt i dagens samhälle, det är frågan om griftefrid och återbegravning. När det dyker upp i pressen så handlar det oftast om att man ska repatriera liksom folk till Söderhavsö vars gravar har plundrats på 1920-talet. De ska skicka tillbaka några kranier. Men det här är något som pågår även i svenska landsortskyrkor. Då händer det, gräver upp kristna gravar, då händer det att religiösa organisationer har synpunkter på vad man kan få göra med benen efteråt. Det vanligaste är kanske att man gräver ut en liten bit av en kyrkogård, kanske för att församlingen behöver bygga en rullstolsramp eller att man ska dra in bergvärm i kyrkan eller något sånt där. Och då så begär kyrkoherden väldigt med bestämt att han vill återbegrava benen efter att de har gjort en osteologisk analys, så att benexpert har tittat på benen. Och det här är inte speciellt bra ur vetenskaplig synvinkel, för det kommer nya analysmetoder hela tiden som man vill kunna återanvända till källmaterialet. Det är inte så att år 2016 så har benvetenskapen nått sin kulmen och man nu har kommit på allt man kan göra med benet. Vi vet ju av erfarenhet att man alltid kan återanvända till källmaterialet. Det är inte så bra om det blir lite oåtkomligt. Vi hedniska ben har vi ju regelmässigt i magasin i Sverige. Vi återbegraver aldrig kremerade vikingar. Så man brukar försöka få till en lösning där benen är liksom rituellt säkrade och uppfyller ett religiöst pietet. De ska helst finnas kvar i byggnaden i kyrkan eller åtminstone i något kolumbarium på kyrkogården. Men att de ändå ska vara hyfsat åtkomliga och identifierbara för framtida forskning. Ett lite ökänt exempel var regalskeppet på Vasa. Det dog en massa folk när Vasa gick till botten. Och flera av de skeletten hittades på 60-talet när han tog upp skeppet. Men admiralitetspastorn, han var jättefundamentalistisk på den punkten. Det här var liksom kronans bussar som måste behandlas respektfullt och grävas ner fort. Och det gjordes och de möglade i plastpåsar i åkringen och inne i något som monument i Vasa-museet. Det blev ganska ankomna under benen, när man plockade fram de benen och gjorde nya studier. Så det är inte helt okomplicerat för en liksom infödd svensk att gräva upp infödda svenska. Så den här konflikten blir förstås mycket, mycket värre när de döda man gräver upp tillhör en annan etnisk grupp än arkeologerna. Eller om de moderna religiösa intressena är mer fundamentalistiska och inte lika laid back som svenska kyrkan. Men svenska kyrkan kan man ju liksom diskutera i regel. Så att det finns exempel på att flera viktiga utgrävningar av judiska begravningsplatser, både i England och i Tyskland, de har liksom saboterats lite grann i analysskedet av rabbiner som inte har varit villiga att låta benen vara ovan jord. De har varit jättehårda på att nej, måste återbegravas. Så, ni kan inte göra så här med oss. Och det är väldigt tydligt att de har kopplat. De här benen, det är inte de, det är inte de. Men då ska man framhålla att det här är kontroversiellt inom judenheten, för att det finns ju massor av välutbildade, sekulariserade judar som vill att den här forskningen ska ske och vara möjlig. Så att det finns exempel på att man har kunnat göra det här huset odramatiskt också. Det beror lite grann på den enskilda församlingens inställning. När jag var väldigt ung så grävde jag i Israel på 90-talet och då hörde jag en historia som jag tyckte var väldigt rolig. Min kompis jobbade på en grävning där man hade en tumregel att kommer en snubbe med ett stort svart skägg till grävningen,
då tar vi benlådorna och så rusar in med dem i damernas duschrum. Och det här beror på att vanliga rabbiner i Israel är väldigt liberala och de är alltid väldigt många på grejerna. Då har man otur så kommer en ultraortodox rabbin. Och han har politiskt mandat att lägga ner grävningen om det visar sig att man har så stört judiska gravar. Och han har också mandat att själv liksom okulärt avgöra huruvida den personen är judisk eller inte. Men då vet man att en vanlig gravin kan kanske gå in i damernas duschrum, men en ultraortodox gravin gör aldrig det. Så där är benen säkra. Liksom. Där går inte säkra grävningen. I USA så har den här typen av motsättningar lett till en federal lag som så gäller alla delstaterna. Den stiftades 1990 och den heter The Native American Graves Protection and Repatriation Act, NAGPRA. Alltså lagen om amerikanska urbefolkningens gravars skydd och återbördande. Och den här lagen kom till som en reaktion mot att vita amerikaner väldigt, väldigt länge hade plundrat och skadat indianska begravningsplatser och andra typer av funderingar på ett väldigt utmärkt sätt. Det är till och med så att in på 70-80-talet, så om man vill se en utställning med indiansk arkeologi i Nordamerika så fick man åka till ett naturhistoriskt museum. Arkeologiska museer, de hade bara en sak som hade en europeisk bakgrund. Man uppfattade att urbefolkningen var lite mer som bisonoxar. De hörde hemma i naturhistorien med sina flintelspetsar och så. Så att NAGPRA-lagen, den ger kort och gott den lokala indianstammen beslutanderätt över alla arkeologiska utgrävningar på deras område om de kan beröra gravar. Då är man ganska generös för att man inte stöter på gamla misstag. Också. Så att de har vetorätt. Ska den här grejen genomföras eller inte? Och arkeologer tycker i regel att det är en ganska kass lag därför att den har lappat mycket locket på efter 1990. Det har blivit väldigt, väldigt svårt att hålla på med arkeologisk forskning. Och situationen förvärras ju av att folk som identifierar sig som amerikansk ursprungsbefolkning i USA har i snitt ganska låg utbildning. Så det finns väldigt få arkeologer som själva är amerikansk urbefolkning. Så det är väldigt mycket de och dem. Här kommer blekansikterna och rotar runt på hela platsen. Men de som inte tycker att den här lagen är så bra, de vill påpeka att dagens lokala indianstam i ett område i USA har ofta hamnat på platsen genom en tvångsförflyttning i sin tid. Det var ju en medveten politik i USA att man anlade reservat på riktigt kastmark som ingen vill ha. Där fick de hållas. Och så brydde man sig inte om hur många som dog när de gick dit liksom, från Oklahoma. Var de kommer från. Sen är det också så att i USA, alltså Nordamerika före europeernas ankomst, så var det inte lugnt och stilla. Utan folkgrupper rörde sig av varandra över kartan och slogs och stickor och strån rök och ersatte varandra här och var. Så båda de här grejerna, dels tvångsförflyttningarna och dels den dynamiken i de ursprungsbefolkningens egna samhällen innebär att dagens indianstam är i regel inte ättlingar till de här klandén. Det är inte deras förfäder. Utan det är bara sådana här vad allmän känsla av att ni är urbefolkning och därför har ni rätt till de här urbefolkningsben. Men det är en jättekontroversiell fråga. Det här är kanske mer ska säga, en etnisk konflikt eller postkolonial konflikt, men det finns också religiösa aspekter på det. På en del håll så händer det att seriösa forskare som liksom ett gott rykte och man vet att de beter sig respektfullt sådär, de kan få tillstånd att gräva ut indianska gravar utan vissa stammar är med på det. Då måste man hyra in en shaman som utför vissa religiösa ritualer för att det här ska liksom, gå rätt till. Och det här har fått vissa andra effekter som i ett väldigt ökänt fall, Kennewick-skelettet från Washington State, där så var det en benexpert som yttrades lite oförsiktigt och sa att ja, jag tittade på kraniet här, jag tycker att kraniet har kaukasoida drag. Vilket är amerikansk liksom, rasistkod för att det här är en europé, det här är en vit person. Och då reagerade
en grupp högerextrema nyhedningar med att kräva att få utföra en shamanistisk ritual då också. Skelettet. Därför att de upplever att ja, det här är ju våran förfar. Det är inte alls en indian. Utan vi som dyrkar under måste få tillgång till de här benen. Men jag tror att den här konflikten kommer nog inte kunna lösas förrän fler amerikanska arkeologer rekryteras ifrån folk. Ja, nu är jag nästan klar här. Nu ska jag snart få gå. Jag ska säga till sist någonting om folk som dyrkar arkeologiska fynd. Då måste jag fråga någon sån. Har inte vi samma problematik med samiska lämningar idag uppe i Uppsala? Jo, jag tror att de har nog rensat Uppsala-samlingen på... Jag har redan rensat, det har varit ett bröd. Vi har stor germanism i det också. Ja. Just det. Min kollega på museet i Stockholm har varit inblandad där och debatterat att just att de är värdefulla forskningsnyttor även om man är same. Att det vore tråkigt att gräva ner dem. Precis. Så vad jag har förstått så pågår det en diskussion om detta. Ja. Och hur man ska göra. Och min fråga är till dig som ett jobb är de här så skeletten som finns från same i så fall upp i Uppsala för att göra dem här, uppgrävda, så att säga, man gjorde det där med jättefula metoder. Ja. Samerna blev ju kristna i slutet av 1700-talet och 1800-talet. Så att man åkte till samer 20 år där och grävde loss. Liksom. Det brukar stå med bläck på kran, liksom. Kallades för Antons kyrkogård, 1901. Men då tror jag att många hävdar att absolut kan vi skicka tillbaka dem till Karlsvall. Det har vi inget problem med. Men det vore jättedumt att gräva ner. Därför att det här är en värdefull källa för information om samer. Alltså, det är ju inte alls bra om den svenska urbefolkningen har sämre tillgång till arkeologisk forskning än alla andra. Men det är inte löst. Jag har inte själv varit inblandad i den här frågan så mycket. Men jag hade några kollegor som skrev om det i tidskriften jag redigerade för några år sedan. Och då var de väldigt, väldigt försiktiga med att ville skriva att de hade ben efter mosaiska bekännare i tabeller sådär. Liksom. Att den och den samlingen innehåller ben efter mosaiska bekännare. Och så kollade de och visade sig att uttrycket mosaisk bekännare har helt dött ut inom den svenska judendomen. Mosaiska församlingen i Malmö, den judiska församlingen i Malmö sedan 20 år tillbaka. Eller något sånt där. Så jag kollade med några kompisar och de sa, hörru, det är bättre att du skriver judiska skelett. Det är inte ett fult ord, it's not the N-word. Men det är sant, det är precis samma typ av konflikt. Och skillnaden är att svenska samer är överlag välutbildade människor med ett ordentligt politiskt inflytande som inte sitter ute på något värdelös reservat. Så att där är hetskheten mycket mindre. Det är mycket mindre känsla av att man har råkat ut för främmande människor som kommer sabbar ens 20 år. Idag i alla fall, även om det är i stor utsträckning av 1901. Silvermuseet i Arjeplog är det stora samiska museet och deras chefsarkeolog är samer. Hon heter Mörk efter dem och hon håller på med sådana spärr förbi. Jag vet inte om de är grana. Jag är lite dålig på det. Men det finns folk som dyrkar arkeologiska föremål, arkeologiska fynd. Jag menar, jag är liksom inom yrket känd som en fyndfixerad arkeolog. Som gärna sitter i museimagasin liksom och studerar saker. Och men det finns de som är värre. Det finns de som utsätter arkeologiska föremål för religiös kult. Och ett berömt exempel från Europa är Sankte Pers grav. På 40-talet så gjorde man utgrävningar in i Peterskyrkan och hittade förstås grunden då till den mindre och äldre versionen av Peterskyrkan som ligger inuti den stora häftiga barockversionen som står där nu. Och ungefär på rätt plats i den här äldre byggnaden så hittade man en typ av ifrån tidig kejsartid. Och den innehöll benen av en äldre man. Och man tyckte att det här ser ut som det här var en viktig person i den församlingen man var, den första Peterskyrkan. Så att 1968 så kungjorde påven Pius den 12:e att han var övertygad om att det här var Sankte Pers ben, alltså Petrus som i evangelierna liksom får uppdraget av Jesus att du ska vara klippan som din kyrka ska byggas på, du får jobbet att organisera kyrkan. Det är säkert en
en efterhandskonstruktion för att legitimera Peters maktanspråk. Men i alla fall, men Pius den 12 meddelade katoliker världen över, tror du, vi har hittat honom, here he is. Och sen 1968 så är de föremål för dyrkan. Och då ska man komma ihåg att i den katolska kyrkan har man dyrkat reliker i nästan 2000 år. Och många av dem har mycket, mycket sämre proveniensuppgifter än det här skelettet. Så får man säga att det är ett ovanligt rationellt exempel på helgondyrkan där man har någon slags anledning att tro att det är rätt ben. Det finns många skräckexempel. Som den heliga Ursula och hennes 11 000 jungfruliga kompisar som var en enorm relikindustri under medeltiden. Man hade hittat romartida begravningsplatser utanför Köln och krängde benen därifrån som ben från de 11 000 jungfruliga kompisarna till den heliga Ursula. Så alla kyrkor i hela Skandinavien, eller hela Europa, hade ben från den här begravningsplatsen. En annan favorit är det lär ha funnits en kyrka i Italien som hade Johannes Döparens kranium i två exemplar. Dels vid dödstillfället och dels vid 12 års ålder. Så att Sankta Persian, det finns mycket, mycket lugnare exempel. Sen har jag främst sett på nära håll, min fru, hon är från Hangzhou i östra Kina, det är inte så långt ifrån Shanghai. Och i Hangzhou finns det en buddhistisk pagod, en sån här högspetsig byggnad med en massa våningar så här, lite grann som en bröllopstårta från 900-talet. Och den här kollapsade 1924, men på 90-talet när den kinesiska ekonomin liksom hade kommit igång ordentligt och man hade hämtat sig och fått tillstånd att investera i religiösa saker igen, då byggde man upp den på nytt. Så att det står en replik av pagoden, det finns fotografier från typ 1900-talet som man kan bygga något liknande. Och den står liksom på styltor, så att i markplanet så finns det en utställningshall där liksom stumpen av den gamla pagoden sticker upp i backen så man kan se den från olika håll. Så står repliken liksom ovanpå på den här höga styltorn. Och på den här ruttstumpen så ligger driver utav mynt som folk kan stå i staket. Ungefär som i väst har man en minsta antydan till en brunn någonstans så vräker folk i mynt. På samma sätt som man gjorde under bondestenen och för i våtmark. Så de kastar in mynt på det här, vilket kan ses som en form av kult, men särskilt tydligt är det lite grann bredvid, för där står en monter. I den här monten finns det ett gyllene relikvarium som hittades i en krypta under pagoden när man grävde ut den inför den här rekonstruktionen. Och kring det här relikvariet som enligt inskriften ska innehålla ett hårstrå utav Buddha, där står folk och ber. Så. På samma sätt som de gör i de riktiga templen. Jag har tyvärr aldrig hittat någonting som har väckt en sån entusiasm. Och sen så kan vi avrunda med ett väldigt, väldigt berömt exempel. Om man är en god muslim så ingår det lite grann i konceptet att en gång i livet så ska man åka till Mecka och besöka de heliga graven och heliga platserna där. Och man ska besöka Kaaba och kyssa den svarta stenen som finns inmurad i ena hörnet utav den här byggnaden. Och den svarta stenen är någon slags, det är liksom en nernöt rest utav en hednisk monolit som har varit del av en arabisk kultplats före Muhammed och Muhammeds uppenbarelse. Så att det är lite grann som om vi skulle ha starkare religiösa känslor för en runsten som alla måste kyssa. Om man lyckas förknippa det med något knäppligt helgon. Så, nu har jag gått igenom det som jag hade förberett, men jag har gått upp för frågor om det är någon som frågar någonting jag kommer till. Ja, jag ser mig förtjusning att ingen har somnat. Man blir fascinerad över det här med begravningsritualer och ser dem att överhuvudtaget begrava medmänniskor. Det måste ju vara den största skillnaden vi har mot djurvärlden. Eller finns det exempel på djur eller schimpanser då som är kanske mest nära oss? Det är en insekt som heter dödgrävaren som gräver ner saker, men det är för att de ska kunna lägga ägg i kadaver. Det är inte deras egna kompisar utan det är andra kadaver. Utan du har rätt, det är en helt och hållet kulturell grej att gräva ner en död. Och det syns i arkeologin att den är liksom inte alltid aktuell. Det finns perioder där vi inte har några gravar alls.
om man möjligen kan hitta enstaka spridda ben i speciella, speciella miljöer. Det finns många exempel. Det finns många exempel på kulturer där man avköttar liken liksom, ovan mark för att sedan göra olika saker med benen. Den gamla svenska äventyraren Sten Bergman, han reste på Nya Guinea på 50-talet och beskrev hur guineanska bergsbyar så skeletterar man sina döda på 3 meter höga plattformar in i byn. Så ligger folk och ruttnar upp på de här plattformarna och det liksom surrar flugor kring dem och så ramlar fluglarver ner från plattformarna i drivor. Och så kommer byn sådana grisar som står ner för att vänta på att det kommer flugan och så käkar grisarna fluglarverna. Och Sten Bergman kommenterar kort att i bergsbyarna försöker jag undvika att äta fläsk. Vad ska du säga? Jo, en fråga angående begravning. Jag hörde nyligen att det inte finns några äldre begravningar från moderna människor för vi kom i kontakt med neandertalarna. Ja, det finns inte så hemskt mycket spår av moderna människor alls före neandertalarnas tid. Så att det är lite grann mer att det är precis tomt. Men du har hört någonting om vad man har hittat? Nej, alltså det har diskuterats där om neandertalarna själva hade begravningssedvänjor. För att i ett fall så gjorde man blodprovsanalys och hittade pollen från blommor som skulle kunna vara ditlagda i en slags pietetsfullt syfte. Jag tror inte att det är självklart att blommor betyder pietet. Det är en kulturell konvention för oss att man har blommor vid begravningen. Men för 20 000 år så tror jag att den regeln fanns. Så att, problemet för oss homo sapiens är att vi har inget arkeologiskt källmaterial ännu från vår familj där vår art uppstår. Utan de äldsta spåren av oss är betydligt senare än artens etableringsögonblick. Och sen nästa fossil före är från en annan föregångarart, Homo erectus. Så där återkommer vi till det. Var är vi egentligen skapade att leva? Vilken miljö har vi hemma i? Ja, vi vet inte. Vi vet inte var den miljön var någonstans. Vi har inte något fynd. Och hur vi har som begravt varandra eller det vet inte heller. Men det verkar liksom som att begrava de döda är någonting som finns på repertoaren och många kulturer gör det men inte givet. Och det är inte heller ett samhälle som begraver sina döda, det är inte säkert att de gör det med alla. Utan där är vi färgade utav det kristna sedvänjan, där är det jättenoga. Alla utom skillnader och brottslingar och enstaka andra ska komma in i jord. Så verkar det inte fungera till det. Utan att satsa på begravning är något som sker med vissa människor som är med i jord. Ja, jag skulle jag också få en fråga. Om man skulle definiera hur länge fanns Vasastan runt sjö, hur ytterligare var det och vilken ålder pratade du med? Ja, du måste vara lite liberal i definitionen av vad som är Vasastan. Den första arkeologiska spåren av något som går att känna igen det är de här bilderna från 1400-talet utav tyg med handen i Färgsrundens gal och orden som viskar i hästens öra. Men Tacitus han säger att en del germaner dyrkar Mercurius som har ett spjut och det låter jag tycker som orden. Samtidigt som de uppenbarligen är väldigt fokuserade på vanorna, alltså någon slags våtmarkskult. Så att svaret på när dyker Vasatron upp, säkert på 400-talet, kanske på 200-talet på Tacitus skriver och bronsålderns religion är inte Vasatron. Det enda vi kan känna igen i hela bronsålderns bilder är det här med hästen som drar solen. Jag tror inte det räcker för att du ska bli asatroende bara för att du tror på den. Men när varje socken har sin egen smak på asatron liksom, så är det svårt att säga var gränsen går. Men jag tycker att det är roligt att tänka på att om vi föreställer oss att asatron dyker upp i mötet med romarna och det finns mycket som tyder på att man hade varit influerad av romersk religion. Och då var svenskarna asatroende mycket kortare än de sen har varit kristna. Alltså vi är egentligen mer kristna än asatroende. Det är jobbigt om man är nyhedning och gärna vi tror att man har funnit folksjäl. Om vi bara blundar till orden så kommer vi vara riktiga skandinaver igen. Men vi kanske har varit övergående stadion.
Det finns också så här New Age-betonade hedniska bronsåldersföreningar. Föreningen, vad heter det? Bronsåldersgruppen eller något sånt där. Fanns i alla fall förut. Som, men de var lite mer så här flower power-aktiga. Det finns ju en romantisk föreställning om att under bronsåldern så var så sken solen och allting var mysigt och man gick runt halvnaken. Jag läste här Allan Lindqvist, min svenska historia eller något sånt. Han beskrev att hinduismen och asatron har, eller att asatron har rötter i hinduismen. För att det finns samma gudar, Frej och Freja och Thor. Alltså det, man kunde hitta igen samma gudarnamn och egenskaper. Det var en fransk forskare som var verksam i Uppsala, han heter Georges Dumézil. Så jag brukar alltid säga, april är din Dumézil. Inte ens han inte. Georges Dumézil, han hävdade att alla indoeuropeiska språk är förknippade med en religion som liksom har återkommande drag på det sätt du beskriver. Men det har visat sig svårt för någon annan än Georges Dumézil att se det återkommande drag. Att det kanske var lite grann en pressning i källmaterialet i uttolkningsmodellen. Nej, jag vet att det finns lite äldre kollegor som fortfarande köper det, som fortfarande vill hämta det, men det är inte en majoritetsuppfattning. Men återkommer den här frågan, hur länge fanns asatron? För jag har lärt mig att den fanns kvar i fickor i Sverige till 1300-talet, och du säger att samiska religionen har spår av influensa av asatron. Helt ut och så för att det faktiskt var... Ja, men den dröjde ju kvar i folktron. Det som på kontinenten kallas för den vilda jakten, där säger man ju folktron ännu på 1800-talet att det är Oden som leder den vilda jakten. Så att man minns Oden, och jag menar, det finns ju svenska kyrkor som heter Oden, Svi, Oden, Sala och sådär. Men att man minns en del av mytologin i förvanskad form är inte riktigt samma sak som att man fortfarande utövar religionen. Men just på 1300-talet så finns det ett kul exempel på en slags frireligiös man som kallade sig själv för Odenkar. Det var hans namn. Han var Odenkar och han hävdade själv att han var hedning och dyrkade upp. Och det ledde till en massa konflikter med kyrkan. Så någon slags tradition levde ju kvar. Man glömde inte alltihopa. Men att därifrån ta steget till att säga att asatron levde kvar i sin helhet, nej, det tror jag inte riktigt. Utan det är väldigt, väldigt mycket som förändras kring alla hundra när samhället tar det klivet över till ett europeiskt kristen kultur. Småfolket, alltså tomten, älvorna, näcken, det lever ju ändå kvar i någon form av tradition. Fast de finns inte i de definitiva texterna. Var kommer de? Småfolket i sjön, eller? Ja, de dyker upp när svenska folklorister börjar nedteckna folksägner i samband med romantiken på 1800-talet. Och förmodligen så har man haft såna här, någon slags vikingatida folktro också. Alltså under tiden som den vanliga religionen var så tro, så har man säkert också trott på deras olika knut som har levt i buskarna. Men de har inte riktigt fastnat i litteraturen på samma sätt. Det finns ju liksom en högkult och en vardagskult även i ett hedniskt samhälle. Men det finns ett fint exempel i en av de räddarsångerna så sägs det att ja, och sen så kremerade de Balder och då kom det ett litet troll som hette Kallebula och tittade på. Han var med oss, han får ingen förklaring på varför han är viktig. Han dyker upp där vid kremering och slutligen har någon innebörd som är helt förlorad idag. Ett litet troll. Jag tror att vi kommer få avrunda där. Det är jättemånga intressanta frågor, men vi som står för det logistiska behöver höra på oss. Så jag skulle tacka så mycket för att du ställde upp dig. Och uppenbarligen så finns det stort intresse för frågorna. Ja, det är jättespännande grejer och det är väldigt kul att ni är så intresserade. Och från oss från Humanisterna så vill jag passa på också. De som vill ha med sig tidning så kan få medlemstidning Humanist på en ut. Eller en kopia av Sans som du nämnde som inte är en publikation från oss men som drivs av Christer Sturmer som också är ordförande i Humanisterna. Och det här är en äldre men man får hemskt gärna ta en gratis läsning. Och jag ser fram emot det kommande år.
artikeln. Jag visste inte att det var kommande nummer 2. Så tack så hemskt mycket. Tack.